Jag tänkte jag skulle ta en video på hissen i vårt höghus. Här bor vi på femte våningen. Nu ska jag visa någonting hemskt. Titta. Titta här. Det här kallas för äkta vandalism. Det här är verkligen hemskt. Titta. Någon har klottrat. Alltså det här måste man absolut nämna för husbolaget. Titta. Det är sånt gräsligt chick ändå. Titta, titta vad folk har gjort. Vem, alltså vem kan göra sånt här? Alltså jag fattar inte. Jag vet inte vad jag ska göra med dem som jag vet inte vad jag ska göra. Om de fortsätter så får de med mig att göra. Nå, inte för att jag ska göra någonting hemskt. Nej, det ska jag inte. Men jag tänker faktiskt nämna det här för om inte någon annan gör det. Så då kan jag göra det. Titta hemskt. Titta så äckligt. Alltså, jag har aldrig sett det här första gången. Det är första gången vår hiss blir så här nedklottrad. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså de måste moderniseras såklart. Men varför måste de vandalisera de här hissarna då? Kan inte de låta bli det? Det blir bara värre av de här hissarna. De är ju gamla. Ja, de är gamla. Men det betyder inte att man ska vandalisera. Det är hemska bokstäver. Herregud. Alltså jag har aldrig sett något liknande. Kommer det från nian? Det finns ingenting här. Det kan vara den där konstiga typen på våning 8. Som bor på våning 8. Så hur ser det ut där? Där tror jag att han bor. Vad mystiskt. Så. Jag vet inte, varför håller folk på att göra så? Jag fattar inte. Jag blir galen. Jag vill inte bo i ett hus som har en hiss som är så här dåligt chick. Nåja. Man klarar ju helt bra av att bo i ett sånt hus, men vi har bott i det huset så var det så här dåligt i 8 år. Men inte så här dåligt nu när folk har börjat göra så här. Alltså jag fattar inte. Varför måste folk göra så? Stopp fungerar som sagt. Sen behöver vi inte ens röra för att det fungerar nog. Oj. Alltså det här ska moderniseras. Förhoppningsvis. År 2010. Tidigast. Ser de. Alltså ett A. Så jag fattar. Jag förstår inte. Vad håller folk på med egentligen? Jag förstår inte.